Då ska vi se. Jag ska ta och titta på vilket värde K har. Jag vill få baserna lika stora här så jag gör om talet 36 till 6 upphöjt till 2. Jag får då 6 upphöjt till 20 är lika med 6 upphöjt till 2 upphöjt till K. Och så får jag att 6 upphöjt till 20 är lika med 6 upphöjt till 2 gånger K. Alltså 2K. Om exponenterna är lika stora så tar jag och tittar på vad K är. Och De här exponenterna måste vara lika stora eftersom basen är lika stora. Så 20 måste vara lika med 2K. Dela med 2 på båda sidor så får jag att K är lika med 10.